Vad är som har hänt? Ja, det är en ung kvinna som har blivit ihjälslagen. Hon kom på en inbrottstjuv. Fan, är hon död? Jag kände henne. Hon jobbade som boxningsinstruktör på klubben där jag tränar. Isabel, kom fram lite. Han har spelat med fel människor. Fel människor, vilka tänker på då? Fel barn. Om jag säger att det inte är någonting så är det ingenting. Ja, men Isabel, det är någonting. Låt det vara. Den jävla snuten skrämmer inte mig. Tjena, Rebecca. Jag blir polis. Polis, potatisgris. Vet den där Leo någonting om det som inte får komma fram? Leo är störd. Riktigt, riktigt jävla sjuk.